När du har loggat in ser du listan med dina pågående arrangemang. Via dropplistan kan du välja om du vill se redan avslutade arrangemang. Det går också att sortera arrangemangen på olika sätt. Klicka på ett arrangemang för att börja föra närvaron. Första gången du öppnar ett arrangemang måste du se till att schemat stämmer. Klicka på knappen Godkänn schema om det stämmer. Om du vill ändra något i schemat klickar du på länken Skapa ett nytt. Fyll i uppgifterna i fälten som dyker upp och klicka på Skapa schema. När schemat stämmer kan du klicka på knappen Godkänn schema. Du kommer då till själva närvarolistan.